Hej! Ska vi leka eller ska vi inte leka? Ska vi leka så vi inte leka? Gamla okay. Är vi egentligen? Ja, aldrig. Men vem fan har inte knullat? Nu kommer vi på läsa. Jag har knullat en skateboard. Det har jag gjort. Jag har aldrig... aldrig purt en skicklig fight dame bara för att checka om jag fick det till. Va? Ja. Du har aldrig, jag har aldrig knullat med en fet dame för att se hur... Bara för att checka om... Fordi, ja, hon har bra i sängen. Ja. Om du tänder på det här. Nej, bara för att se om man får genomfört. Ingen fet. För att se om man. Och nu frukt. Om du kan ni. Vad är fet då för dig? Om man får skicklig mycket. 100 kilo. Så när det måste ta 100 kilo. 100 kilo Nej, men så. Typ barker säger det. Nej, annars det går. Är det seriös? En av de vackraste jag känner, bara att hon är jätteviktig. Hon får fast snyggare killar än vad jag får. Ja. Du stoppar. Ja, visst, jag har knullat 40-åringar, men inte feta 40-åringar. Janne, är det du? Aldrig sex med över 50 styck. Alltså, totalt. 50 styck. Över 50 styck. Totalt. Ja, 50 och uppåt. Ja, alltså, okay. Över 50. På lite. Anders! Har du legat så mycket? Han är en jävla maskin. Jag känner hela värmen. Janne, drick då. Att lista gott. Nej, jag drack inte. Ja, men om du är 49. Vilka var det bara Anna och Anders och drack? Nej, Chrissy! Chrissy, är du lägg med över 50 personer? Åh, oh, jävlar. Jag har aldrig börjat tycka om någon i huset mer än bara vänner. Vem trodde man dricker på det? Ooh, feel the heat! Syn att Phil inte var här då. Mm. Ja. Jag har aldrig tänkt riktiga sexuella tankar om någon är inne mer än vad jag erkänt. Pelle! Ja. Jag känner alltid. Nej, alltså allmänt folk är inne. Har du det? Jag har man har tänkt om man har knull. Vi ligger där nu. Det är många gånger jag tänker sexuella tankar typ alla här inne. Man bara... Jag kollar på alla bara åtta.